Där var ett liv och ett kiv ute kring Storskogsvägen i förrgår. Där var Lena Granhagen, där var Olof Hunberg, där var Ulligol Welton och där var en herre som spelade dragspel och sade sig heta herr Jularbo. Jubilaren hette Julia Caesar. Med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera. Ja, det har blivit populärt och är så välment och kärt, så jag är säker annan kvällen det kommer flera. En liten blomma så här planterad ut i en kruka kan säga mer. En orrefors som är dekorerad med vita liljor och orkider. Nej, med en enkel tulipan på bemärkelsedan. Jag har den äran, jag har den äran att gratulera. Stoppa honom, va? Annars håller han på i evighet. Va? Ja, det är en liten... Och han slutar aldrig med oss. Vi kanske blir äldre och äldre här. Hörde vi kommer att höja apanaget nu efter det här. Ja, det gör vi så. Ja. Vad betalar TV förresten? Ja, det kanske vi kan fråga. Ja, det kan vi fråga så. Mm. Och blir det så här lång tidsutdräkt så blir det väldigt dyrt. Ja, och går det två gånger så ska vi ha dubbelt.